Hej, YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal! Jag har precis blivit level 100 i Fortnite utan att köpa en enda level och vill låsa upp det nya level 100 skinnet och dra en asfet match. Och det får se i denna videon. Innan vi drar igång, tumma upp videon, prenumerera på ringklockan, använd Kevstrand under Sportgrade och kommentera eran level vad ni är och om ni har köpt levels så kör vi rakt in i videon nu. Kolla nu, nu låser vi upp level 100. Nu får du vara tyst en sekund, vänta. Woo! All right! Level 100 nu, utan att ha köpt en enda level alltså. Ni som tittar på det här på YouTube, kan ni kommentera vilken level ni är? Den här är asnice, Spire Assassin eller? Ooh, vi ska köra med den och få lite feta plays. Kommentera eran level så kör vi rakt in i videon. Nu! All right, vi har, vänta, nu är det kills! Nu känner jag på mig. Där är en, kyckling. Där är han, stopp! En under mig. Visa dig, kycklingjävel! Där. Han snodde den. Nej, din jävla gris. Ja då, han fick tillbaka. Var det bara han? Nej, det är en kyckling till. Ja då, så då. Två kills, kom igen nu. Mer kills. Tja Milton, välkommen hit. Kul att ha dig här Milton. Alright, vi ska ta deras grejer så vi fixar mer kills nu. Jag fann inga skott kvar. Tja Milton, hej Anton. Nej, sitt ner. All right, tre kills nu. Kom igen nu. Vi måste ha mer mats nu. Kök. Sant. All right, vi ska pusha nu så vi kan få lite mer kills med den här skinnet. Tycker ni det här skinnet är nice eller level 100? Tycker någon det är nice? Alltså ni känner så här, shit vilken nice skin. Eller tycker ni det med? Svinnice. Du tycker det är svinnice. Snygg keps. Men kommer från någon sida som säljer kepsar. Det är Michelin Ness. Ful som fan. Sketful alltså. Det är sjukt att hon var så ful och blev så söt alltså. Gör läxorna, skola för dig gaming kompis. Ja, hon är jätte... Alltså fattar du hur ful hon var? Det är ju helt jävla sjukt. Skjut på mig då din jävel! Är det stream sniper eller? Men Blom! Vem fan kastar han nejden på? Sköning. Kör vi. Bam bam da bam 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 bam. Det här är sista, sen kör jag med kids som förlorar.
som är svampen. Pusha! Raif, tack för din follow. Tjena kungen. Hallå Putti. Nej, och James vill hämta katten. Ja, eller han vill hämta katten. Nej, jag betalar sa ju. Nej, han kostar. Var det 2000? Ja, du skyller mig 2000 så. Färdigt, färdigt. Färdigt. Ja, där inte se. Vad fan är resterande av folket då? Vad blir video imorgon? Ingen aning. Vad fan ska vi hitta folk då? Vad fan är resten? Det blir ingen match det här, men det blir något vettigt. Här bygger de igen. Jag svär, det kommer komma zombiestreamer. Åh, Svetto! Det bästa som finns är att döda Svetton. Döda Svetton gillar jag. Han bara, edit, chup. Fick han sova ändå. Enkelt. Eller lite ner, nice. All right, 5 kills alltså, det blir ingen. Nej. Kom igen nu då, vi behöver mer kills. Det är så svårt att få mycket kills den här säsongen alltså. Tycker ni det är nice att få kills den här säsongen? På riktigt. De måste göra något åt Fortnite alltså. Snyggt. Få 11 varje match. Stabilt. Jag har inte landat här på hela säsongen, jag svär. Vad fan sprang han? Ja?
Vad vann Diddy Ran? Vi måste hitta bilen. Om hon läs. Och det är så mamma den ungen. Han är cracked. Jag har inte laddat mitt vapen. Tja, Claudis. Har du inte laddat mitt vapen? All right, vi behöver mer kills alltså. Det här nya ska inte bli nice, men vi behöver... Varför skulle vi hålla på att bygga så där mycket? Helt onödigt. Åtta pers kvar, och så tar min bil. Vilket problem, Alle? Det är med Discord, eller? Ja, nej, alltså du får... Det borde stå någonstans. All right, vi bara måste ha lite mer kills. Finns det en bra säl, fisk? Fisk. Någon sköt en sån här... Någon skjuter på mig, vänta. Ja, hon är på där hela tiden. Man ska på fightas med någon jävla svett. Nice! Så ja, kom igen nu. Han kommer med värsta looten alltså. Kom igen nu. Den är rolig att ha, eller? Ja, det är så. Är det återställningskoden som behöver bara... Va? Är det återställningskoden som behöver bara... Ja, men töm inte din telefon för man kan göra en annan grej som är. Ja. Ja. All right! Två pers kvar! Jag fann under min hand då, där jag pajade... Där jag bröt min hand. Thank you.
där är en. Tjugosju, kom igen, det är vinst. Vinst med, första vinsten med 100 skinnet. Kom igen. Nej. Han sitter i busken, Darre. Är det du? Det är Darre, jag svär att det är Darre. Vi får sova båda två nu. Level 100 main. Hej då. Kom igen. Hej då. Okej, vänta. Okej, kom igen. Båda blir utskjutna. Så ja. Let's go.